stannade. Jag bara, kan dyka upp någonstans. Han är inte så graciös, men han är ganska ograciös på det. Jag plaskar lite grann. Men de andra fiskarna verkar hålla sig borta. Nu testar han att kråla. Gick halvbra. Vi får se om han hittar något där ute på korallrevet. Kanske någon korallfisk eller så. Någon clownfisk hittade vi inte. Men vi är osäkra på om det finns någon clownfisk. Nu kommer han. Ah! Snorkelmonstret.